Jenny Strömstedt tackar för sig, lämnar Nyhetsmorgon. Packat väskorna. Jenny Strömstedt har gjort stor succé på den svenska nöjesscenen och är idag en av våra mest folkkära tv-profiler och journalister. Som en av de mest framträdande programledarna för Nyhetsmorgon har hon blivit en välkommen del av många svenskars morgonrutiner, men nu packar hon väskorna och går på lite efterlängtad semester. Det är dags för semester. Den folkkära tv-profilen har nu gått på välförtjänt semester efter en intensiv vårsäsong som programledare för Nyhetsmorgon. Jenny, som dagligen har lyst upp svenskarnas morgnar med sin charm och sitt skarpa sinne, ser fram emot att få koppla av och njuta av sommaren med familjen. Först på hennes lista, ja, det var att avnjuta en glass i Visby på Gotland efter att hon jobbat under Almedalsveckan. Hej semester! Ja, bara för att programmet går i ett under sommaren betyder inte det att vi kommer få ta del av de älskade programledarna under hela den perioden. En efter en går programledarna nu på semester och visst unnar vi dem det. Njut av tiden nu Jenny, så ser vi fram emot när vi ser dig i rutan igen. Pernilla Wahlgrens stora bakslag, tittarraset för premiären av Allsång på Skansen. I fjol klev Pernilla Wahlgren in i Allsång på Skansen med dunder och brak vad gäller tittarsiffrorna. Men i år kom ett bakslag under premiäravsnittet, och programmet tappade rejält i jämförelse med förra året. Pernilla Wahlgren klev 2023 in som ny allsångledare när hon tog över stafettpinnen från Sanna Nielsen. Under tisdagen var det återigen dags för stjärnan att inta scenen, inför sin andra sommar som programledare. Det känns skitkul, faktiskt. Nu är man varm i skorna och man vet att det var en otrolig sommar. Så nu vill man ju bara ha en sån till, sade hon till Nöjeslivet inför premiären. Tappade tittare under premiären. Förra året gick hon in i rollen med dunder och brak och tittarsiffrorna slog i taket. Men nu verkar det som att fotbolls-EM och sommarvärmen innebär att folk ägnar sig åt annat. Enligt MMS var det 1,078,000 som tittade på programmet när det sändes på TV, skriver Dagens Media. Detta innebär ett tapp på 32% jämfört med förra året. Siffrorna på hur många som kollade på Allsången online går enligt sajten ännu inte att tillgå.